Japp. Var det någon som såg oss i Drammen 1993? Var det? Okej. Okay. Det var ungefär 20 personer där, så jag hade inte förväntat mig att det skulle vara så jättemånga som hade sett oss där. Ah! En, två, tre. Ändå bra procent. Tack så mycket. Vad heter det? Då vi startade om det här jävla gänget, så kändes det som att det är någon slags déjà vu i samhällsklimatet. Det vi hade på 90-talet, hade vi Moderater, vi hade Carl Bildt, och så hade vi ett parti i Sverige som heter Ny Demokrati, och så hade vi Ultima Thule, om ni har hört talas om dem. Ja, precis. Och det är ungefär det som händer nu, att vi har moderat styre i 6 år nu eller någonting. Eller? Och vi har band som Sabaton, och vi har Framskrittspartiet som vinner mark. Och det är lite så här att vi kan ju bara vara människor som inte bryr oss om sånt här. Men om vi inte gör det, så kommer fan världen gå åt helvete på riktigt. Va? Så det är ju så här, fan, om man kan spela ett band, om man kan försöka göra någonting åt att förändra den jävla skiten, så gör det. Bara lite, bara tänk på det. Va? Rock and roll was supposed to liberate, som Patti Smith sa. Inte bara någon jävla soundtrack till lallande. Här låter som heter Summer Holidays vs. Punk Routine. I'm not trying to lose myself.
you to die. Come and tell the gods, bring it to slave. For bucket and for innocent, the right to fall lost. Since we're to a prince, his gift to stay alive. Take away the brain. No!